Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. John Collin heter jag och idag har jag då fått en produkt hemskickad av ett företag som ville att jag skulle testa den här på min kanal. Och då sa jag varför inte, det är alltid kul att få nya produkter till sig och berätta lite. Det kommer även finnas en rabattkod nere i beskrivningen om ni vill köpa det här eventuellt. Jag får en viss del av den om ni skulle köpa någonting. Men tänk på att jag säger alltid liksom det jag tycker om produkten. Jag skulle inte säga att någonting är bra som jag inte tyckte att det var det. Men då vet ni i alla fall att de har en julkampanj nu. Det som ingår då i början, det är det ni ser nu framför oss. Sen kan man inte köpa till den här. Men priset av det tar vi senare. Nu berättar jag i alla fall vad det är för någonting. Vi ser upp kartongen kanske så ser ni lite vad de heter. Jag hoppas ni ser allt. Men det är alltså Galaxy Sega det heter. Och det är ett realistiskt, som de kallar det, virtuellt tankkrigsspel. Man styr alltså de här två tanksen som hänger med en app. Så man måste ha en mobil eller en mobilenhet för att styra de här. Det finns för Android, det finns för iOS. Väldigt enkel styrning. Och det är alltså Bluetooth som de ansluter med. Så man parar helt enkelt, gör appen, gör liksom ett inlogg. Sen ansluter man de här, det går väldigt lätt. Man ser på en gång liksom lamporna när man ansluter den. Så kan man säga att det är liksom ett multiplayer-spel. Så för att det ska vara roligt så behöver man vara minst två personer. Som båda behöver ha en mobilenhet som man laddar ner appen på. Och kontrollerar en tank. Sen kan man alltså spela olika spellägen. Det finns ett överlevnadsläge där man ska skjuta ner den andra tanken. Vi ser här de här gröna indikerar hur mycket liv varje tank har. Vi ser att den här har följt, även om ni ser alla lampor. Och den här har blivit träffad en gång tidigare så att den bara har, den har en mindre. Så den som då skjuter ner den andra först vinner. Det går att köpa till plattor för att ha som ett spelfält med olika väggar och så. Men man behöver inte det. Man kan köra liksom bygga upp en bana själv hemma med olika hinder. Jag tror den stod att den klarade, vad stod den? Lite lutning, 30 graders lutning ska man kunna klättra på. De är ganska snabba och liksom pigga så det är inga sega saker utan de åker ganska snabbt. Det är lätt att kontrollera dem. Så det är inget dåligt, absolut inte. Bra byggkvalitet och snabba. Väldigt lätt att kontrollera också via appen. Det är liksom höger, vänster, fram och på och skjut i princip. Så det är väldigt enkelt. Sen kan man köpa till sådana här X-Space kallas det. Så till exempel om man skulle ha den här i mitten av spelbanan så kan den här, när man kör överlevnadsläget, så kan den, om man åker över den här så lyser den upp kanske grönt. Så åker den tank över så får den ett liv tillbaka. Eller till exempel om man har ett annat spelläge där man ska fånga liksom en flagga. Så åker man över den här när den lyser upp för att fånga just den flaggan. Men det här behöver man inte köpa till. Det här är frivilligt. Och det ingår inte i det här startpaketet. Utan ett startpaket så ingår bara två tankbilar, laddare, lite klistermärken, instruktioner, manualer. Och varje sån här, det finns olika färger, de olika namn. Så det ser man också att det står att den röda heter Leo. Och sen har liksom den här boxen. Att det står det där också. Och de olika så här färdigheter, kanske att någon har mer skydd eller någon är snabbare och så vidare. Så de skiljer sig lite åt. Och här har vi själva klistermärken om man vill pimpa upp dem lite. Men jag tänkte att vi ska försöka starta ett spel. Och visa lite hur de kör. Så vi flyttar undan lite här. Så ska ni få se hur de åker. Så då behöver vi alltså kolla lite först kanske hur själva appen ser ut. Men ni ser här att den här är ansluten till den blåa tankbilen. Gondar. Så kan man då välja multiplayer. Och sen kan man, jag ska vara värd. Då är alltså den här som hostar själva spelet. Och sen ser ni vilket spelläge man vill välja. Flaggläget. Då ska man alltså fånga motståndarens flagga för att vinna. Eller överlevnadsläget. Då ska man alltså utplåna motståndaren för att vinna. Vi väljer överlevnadsläget i den här. Så väntar jag då nu på att motståndaren ska ansluta. Då går man in på den andra mobilen. Trycker multiplayer. Så ser ni hur det ser ut på en iOS-enhet. Och då join a friend klickar man på då. Så dyker man upp så är man inne i spelet. Så väldigt enkelt på det viset. Sen ska vi då starta själva gamet. Och så kör man. Det är ljud i appen men nu har jag stängt av det just för att det ska vara lätt för oss att höra vad ni säger. Men så här ser själva kontrollen ut. Så ska ni få se då hur snabbt en åker.
Sådär, så kan vi se att jag har den blåa nu och kontrollerar. Kanske ska ta den lite där så vi ser hur snabb den är. Men om man dubbelklickar så blir man i alla fall snabbare på själva framknappen. Den är faktiskt ganska snabb. Och den är liksom väldigt enkel att styra. Och den kan faktiskt åka över hinder. Så det är liksom ingen fara där. Så ställ gärna upp liksom i så fall och testa lite vad den kan köra över och sådär. Så inga problem alls och styra den. Så ser vi då att den ska skjuta nu mot den röda, säg. Då såg jag att den träffades och att den förlorade ett streck där. Dens kontroll skakade även till. Men då kanske den röda så vi åka över plattan för att få till liv. Så ser vi nu att den är grön. Det betyder att den är aktiv. När den här nästa tank åker över den kommer den få plus ett liv. Så ser vi det direkt. Den släcktes och livet gick över till själva tanken. Så väldigt roligt faktiskt spel. Speciellt om man är två eller flera och bygger upp en stor bana skulle det här vara superkul att köra med flera. Och de är faktiskt bra byggda. De lyder rappt med applikationen. Det är ingen problem alls där. Så jätteroligt. Det har faktiskt varit att testa det här med andra som också håller med att det var roligt. Det som kan vara problem med Android-applikationen är att ibland så är det svårt att komma in och att logga in har jag behövt vänta några gånger, göra om, stänga appen och sätta på. Så det är en nackdel att den kanske inte är helt optimerad på just Android. Alla mobiler där, men det sa de också innan att det funkar inte på 100% av Androids. Men de arbetar med att uppdatera det. Så det är lite problem när man ansluter inte till Android. Annars också när man ska ansluta och spela multiplayer så har den ibland också tappat liksom anslutningen på Android-sidan. Så det kanske funkar mer bättre då med en iOS-enhet. Men annars har det varit väldigt roligt att spela. Just att man kan också köpa till de här plattorna för att få liksom ett till liv. Och det fungerar väldigt bra, speciellt om man bygger upp en egen bana och sätter ut dem efter varstans. Så vi liksom också lite strategi av det hela. Och också plus då att det var väldigt enkelt att kontrollera. Så länk ner i beskrivningen om ni skulle vara sugna på att köpa det här. Så då är det alltså två tanks, laddningsgrejer och lite klistermärken och så. Själva baspaketet då för 100 kronor rabatt, min rabattkod. Den ser ni där nere om ni skulle vilja köpa. Men då vet ni också att jag får en viss liten del liksom av den summa ni köper för. Men jag har i alla fall varit ärlig och sagt det jag tycker. Det brukar jag alltid göra på min kanal. Och det är viktigt liksom att ni känner att jag inte är köpt på något vis, utan jag har sagt mina ärliga åsikter om det här. Så det var i alla fall allt för den här gången. För att ge er tips om ni vill att jag ska göra videos om något annat så kommer jag försöka ordna det såklart. Men det här var alltså Galaxy Sega och jag tackar för mig. Hoppas ni får en bra vecka. Ha det bra. Hej då.